Jag sitter i bilen nu, ska iväg och skicka lite ordrar och sånt. De sista ordrarna för i år tänkte jag säga, men det är ju nytt år nu alltså. Herregud, jag har inte ens tänkt på det, det är 2018 nu. Jag är fortfarande inställd på att det är 2017. Oh ja, jag hoppas i alla fall att ert år har börjat bra, mitt har börjat jättebra. Förutom att jag fortfarande är väldigt sjuk så mår jag ändå bra. Jag glömde säga det i gårdagens video att jag har ju stängt ner min webbshop just nu. Eller jag har tagit bort alla produkter så man kan inte beställa någonting. Och så kommer det vara tills jag känner mig klar med flytten för att, ja, som sagt, jag har inte tid just nu att hålla på och packa webbshop-ordrar och hålla igång webbshoppen när jag flyttar. Så jag ska åka iväg och skicka de allra sista paketen nu. Och sen så drar flytten igång. Alltså egentligen, det är helt sjukt hur mycket saker jag har. Jag tänkte inte att det skulle vara så här mycket saker i det här lilla rummet. Men det är en hel del flyttkartonger. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Så har jag ju massa på kontoret också. Vet inte ens om vi kommer få plats med allt i bilen. Det är alltså den här bilen vi har hyrt. Kommer du få plats? Ja. Jo, gud vad läskigt det ser ut på bilden. Här ska jag kina på dig, mamma. Släng in dig. Nu är det dags. Bilen står utanför. Där är morfar. Och så ska vi bära ut allting här. Flytten är igång. Jag åker upp andra vändan nu med lasset. Jag tror vi ska bära ner min hylla nu. Så jag hoppas det får plats i bilen. Oh, här var det grejer. Det är så svårt med en hand bara. Hur ser det ut här? Oh, men gud, det får ju plats. Jag trodde inte det skulle få plats. Ja, nice. Det är jättemycket plats kvar. Nu är det bara den här lådan kvar. Så ska jag packa, stänga igen alla ryggsäckar och sånt. Och den där. Oh, hej, nej, Heidi. Fan, hon skulle ju ner i en annan låda. Oh, ja, du får sitta och bredvid mig när vi kör. Skydda mig från att inte krocka, kanske. Men vad är det här för tejp? Den går sönder hela tiden. Packa frysgrejer måste vi också göra. Glass, glass, glass. Det är stora glass. Här har jag igång en ny glass. Och nej, jag måste ha med grisen. Grisen är viktig. Nu sitter vi i flyttbilen. Yay! Yay! Vi har lastat in allting. Vi ska åka till kontoret och packa resten. Åh, oh, det är så finns här kamera bak. Nej, fan, det försvann bara för att jag filmade. Jag såg inte ens det. Nej. Man känner ju verkligen, både du och jag är ju sjuka. Ja, man är inte tipptopp direkt. Nej, jag känner nu efter att ha packat in allting så man mår ju inte topp. Nu kör vi. Nu ska vi på kontoret och fixa allt ska med. Ölburken här. Men inte de här. Nej. Inte hyllorna. Men alltså med i hyllorna. Ja, nej. Ingenting i hyllorna. Jag har packat ner allt som ska med. Hej då kontoret. Bye bye. Har du det här med? Ja. Min dator får åka med oss här framme. Hoppas att den inte går sönder. Nu är hela bilen lastad. Let's go. Nu är vi framme. Wow, alltså. Vilket fint hus. Kolla. Oh my god. Där ska jag bo. Är ni redo? Då går vi in. Hello, jag är hemma. Åh, jäklar. Vad fint det är. Kolla köket. Shit, alltså. Ta av skorna. Ja, de andra håller på att fixa lite med bilen, så bara kolla. What the fuck, det är en hund här.
Hej. Hej. Nej men oj. Fett weird. Vad fan? Vad gör ni här? Vadå, vi bor här, eller vadå? Vi bor här. Bor ni här? Ja. Men jag bor ju här. Va? Men vi bor ju här. Ska du bo här? Jag bor här. Tillsammans. Ska vi göra? Ja, det vet jag inte. Ska vi göra det? Det är klart att vi ska göra. Ja! Oh, nej! Vi måste hälsa på Heidi. Nej, nej, för fan. Det är så creepy. Jag tittar. Nej men lille. Han brukar aldrig göra det här. Han gör inte det här. Men gud, Heidi, nu får vara snäll jag mot Kalle. Jag säger det, det är skräckdocka. Och jäklar vad han skäller. Jag har aldrig hört han skälla ens. Nej, men det är knappt vi har hört han skälla. Okej, Heidi, du får gömma dig här så länge. Alltså jag förstår inte hur man kan ha så mycket saker. Det är helt fullt. Holy macaroni. 2 hours later. Då är vi helt klara. Ni ska få en liten snabb titt nu innan det blir mörkt. Men basically så är det här mitt rum. Så man kommer in här. Kollar in här. Beautiful. Jag har fått in lite saker. Som sagt, det här är inte min säng. Det är den som står kvar där innan. Garderoberna är inte heller mina. De ska ut ur rummet sen. Så att jag får plats med mer saker där. Men annars ser det ut så här just nu. Beautiful. Skitful lampa, men den får jag ta ner någon annan gång. Där har jag ställt hyllan. Så har vi lastat av allting i det här rummet så länge. Så får jag ta och packa upp allting sen. Så slipper vi liksom ha det i mitt rum här. Nu måste vi åka tillbaka och lämna flyttbilen. Och sen så ska vi typ käka lite lunch och så. Och sen så ska vi hämta lille Nemo. För han ska ju med. Han ska ju stå här. Vi ska försöka få bort dem här på något sätt. Och då kommer jag förmodligen flytta skrivbordet dit istället. Och sen ha den här hyllan där någonstans. Och typ ha Nemo där eller något. Jag vet inte. Vi får se hur det blir sen. Men nu åker vi tillbaka. Hej då bilen. Hej då. Later. Vi har precis käkat lite lunch. Och nu åker vi sista vändan. Jag ska inte ha med mig någonting härifrån. Men det är så tomt. Nej. Då har vi Nemos bur bak. Och lille plutten här. Jag vet inte om ni ser. Ja, där är ju han. Jag har lagt för en halsduk här så att han inte blir så stressad. Lille bebisen. Nu har vi precis kommit tillbaka här igen. Och lyckas få upp lite mer saker. Så här ser det ut just nu. Som sagt, jag har inte packat upp någonting. Utan vi har bara kommit in och lämnat allting. Så ska vi packa upp. Ja, men jag kommer packa upp lite ikväll och så, alltså typ imorgon hela dagen. Ah, nu har lilla mammis äntligen. Nej men hej Kasper. Vad söt. Han visste att det var, nu är det vlogg på gång. Så nu måste han synas, han behöver upp fram på kameran. Vi sitter här nu i vårt nya vardagsrum. Oh my god. Det är helt overkligt fortfarande. Det här är så sjukt. Men det är så stort, allt är jättestort. Det är 400 kvadratmeter alltså. Ah. Du förstår, det här huset är värt mer än 20 miljoner kronor. Ja. Vi sitter och chillar här och så kanske vi väntar på att någon ska komma. Jag vet inte vad som händer. Det känns så jävla overkligt att man ska bo mer. Mm. Jag vet, det är jättekonstigt. Vi kommer inte vänja oss än. Förlåt i färg. Hallå! Hallå! Vilken ton är du på? Hallå! Hallå! Aj gud, fan vad det gjorde halsen. Det blir typ, ja jag vet inte hur mer. Vi får lära oss, vi får gå i goa ljudskola. Ja. Hello kurs. Jag är redo. Ska du också laga mat? Ja. Nej men jag med. Det var sjukt att bara laga mat med någon. Så var det bara att stå själv. Jag vet. Kolla i det här stora kök. Alltså det är liksom så här. Åh så gott. Åh det är så gott. Vi är ute på en liten promenad. Men det vet de ju redan. Men vänta, här ska vi ner. Här är den hemliga trappan som jag hittade. Nej, fett creepy. Du, man kan halka sönder här. Så jo, det kan jag se. Men ska vi ner här? Ja, jag lovar dig. Det här är... Konrad. Du kommer förstå varför. Du kommer hitta värsta coola grejerna. Okej. Okay. Men det är mörkt. Vi kommer att jag vet, dö. Det kommer vara så bra. Vi kommer bli mördade. Vart ska vi någonstans? Vi ska ner till vattnet. Du är så jäkla lång så jag måste... Jag vet, jag kan gå så här. Ja. Men alltså, här är perfekt ställe för ett skärprank på Moa. Nej men nej, sluta. Nu blir jag rädd för nu är jag här ensam med dig. Ska vi ner till vattnet? Ja. Beautiful. It's really beautiful. Nu kommer vi inte se någonting för det är så mörkt. Jag har inte vloggat men det har ju kommit någon till här. Och jäklar vad du har fått
First impression på Moa. Det här var ju asnice. Det här ser ju ut som ett helt annat ställe. Där ska han ha kommit. Nu bor Moa vi ser. Oj, oj, oj. Eller hur? Så här bor han. Men gud, det blev ju jättefint. Ja, alltså jag gillar ju svart och vitt. Och det är mitt tema i livet. I livet? Jajamän. Det är bra, svartvitt. Och så är han också. Åh, den där var fin, den där gillar jag. Alltså, jag gillar den. Men visst, det är ett helt annat rum. Kolla, kommer in. Nej, men vad? Det ser ju asbra. Ja. Ett helt annat rum, eller hur? Mysigt. Ja, Kasper, är du nöjd nu? Vad sjukt. Alltså, så söt. Han bara sitter och bara jävla. Alltså jag vet inte vad ska jag säga för någonting. Det här är så jävla sjukt. Jag ska ta och berätta för er vad det här är, varför vi är här, varför bor jag med andra YouTubers. Jag kan starta från början. För er som har följt mig jättelänge, ni vet ju att jag drev Sveriges största alternativa blogg innan jag gick över till YouTube. Just då i bloggvärlden så var det väldigt mycket hat, det var så mycket konkurrens. Så då bestämde jag och 4 andra bloggare att vi skulle gå ihop till ett team och kalla oss någonting för att liksom samarbeta och liksom hjälpa varandra att växa genom bloggandet. Ja, men helt enkelt stötta och peppa varandra. Så vi startade vår grupp som vi kallade för Kickbackpack. Och under den tiden så pratade vi jättemycket om att starta ett eget blogghus. Så planen var då att vi skulle hyra ett hus någonstans i Sverige och liksom alla skulle flytta in och bo tillsammans. Och så bloggar man varje dag, man hjälper varandra att fotomaterial. Så det har vi pratat om hur många år som helst, men det blev ju aldrig av. Sen så la vi ju ner Kickbackpack för att alla splittrades och några slutade blogga, vissa fortsatte på YouTube, vissa fortsatte med musik. Alltså vi liksom, vi gled ifrån varandra lite så att liksom alla höll på med sina egna saker och det blev svårt att var ett gäng. Men ända sedan dess så har jag alltid tänkt på det där huset. Och när jag började med YouTube och YouTube blev så pass stort som det faktiskt är idag, jag har alltid haft det i åtanke att bara fan, vi borde göra ett YouTube-hus. Och jag har suttit förut och liksom försökt fundera på hur man ska gå tillväga, men det ramlade ut i sanden helt enkelt för att det var för svårt att fixa. Sen så satt jag och pratade med Emma och Konrad efter att vi hade spelat in vår collab och de bara så här, från ingenstans bara, alltså vad tror du om att starta ett YouTube-hus? Jag bara, oh my god, det här har jag tänkt på i så många år. Och jag har försökt att fixa det, men det har inte funkat. Så när de sa det så blev jag så himla glad, för jag bara, oh my god, yes. Nu kommer vi kunna få hjälp, vi kommer kunna liksom kicka igång hela det här projektet. Det är faktiskt Emma och Konrad som har tagit tag i det här, som har fixat allt det här. Jag har i alla fall varit med i ett par månader och vetat om det här och liksom pushat och liksom tänkt på idéer och sånt som vi kan göra. Så här sitter jag nu på mitt nya rum. Det här kommer bli så jävla sjukt. Som ni har sett i vloggen så är det jag, det är Emma och Konrad och så är det Tarzan som bor i det här YouTube-huset. Det är nämligen så att vi har några platser kvar i vårt YouTube-hus. Jag kommer länka ner i beskrivningen en mailadress som man kan maila in i om man skulle vilja bo här tillsammans med oss. Är du en sån person som sitter och redigerar eller kan mycket om film och foto eller har en YouTube-kanal själv, så kan du ansöka om att få bli den nästa personen som flyttar in i YouTube-huset. Och tro mig, det här kommer bli så jävla stort. Jag vill bara passa på att tacka alla er som har följt mig så himla länge. Är du inte redan en del av Murders Army så prenumerera här nedanför. Spana gärna in de andras kanaler här nedanför, jag kommer länka dem också. Så får ni jättegärna kolla på deras vloggar och se hur deras resa hit till huset har varit. Tack så jättemycket för att ni kollade, vi ses imorgon igen. Bye bye!